Min far sa, om det gick att tävla i martyrskap skulle din mor göra allt för att förlora. Min mor sa, hjärtat är inte som knät som kan böjas av fri vilja. Min far sa, även den tupp som inte gal får se solen stiga. Min mor sa, men om hönan inte värper serveras hon själv till middag. Min far sa, din bror rakade sig innan skägget börjat växa. Din bror såg terroristens ansikte i spegeln och önskade sig en plattång i julklapp. Min bror sa, någon gång vill jag dö i ett land där människor kan uttala mitt namn.